Alltså ni är allvarligt talat helt sjuka. För ett tag sedan gjorde vi då en video där farsan skulle slå sig ur den omöjliga boxen. Vi bad om 6000 tummar upp. Och alltså ni har verkligen smashat sönder tummen och knappen. Så idag kommer vi då göra en del 2 och göra det hela mycket svårare. Men nu är det så här att vill ni ha en del 3 där vi då gjuter en låda i betong, då vill vi ha 10000 tummar upp. Så gå ner och smasha tummen och knappen. Så tänker jag så här att som ni då såg i tidigare videon, farsan rymde ganska enkelt ur lådan. Och därav idag tänker jag att vi ska ta och stoppa in en lite större person än farsan och lite starkare person än farsan. Vem det är vi kommer stoppa in kommer ni få se eventuellt så småningom. Men nu är det så här att vi har faktiskt laddat upp riktigt ordentligt den här gången. Vi har nämligen varit iväg på en så här bygghandel och köpt grejer för 3000 kronor. Så här, kära vänner, har vi då 2 stycken ordentliga plywoodskivor. För att i tidigare videon så använde vi så här så kallade OBS-skivor. Och alltså, det var liksom svårt att ta sig ut genom, men det var samtidigt möjligt. Så den här gången har vi då köpt ordentlig plywood och kommer bli galet mycket svårare. Vi har även köpt reglar så att vi då kan bygga själva boxen. Och sen, ja, ni har ju varit med på vårt kontor förut, så ni vet ju att vi har ju 50-11000 olika saker. Här har vi då delar av boxen där farsan tog sig ut. Några av de här delarna kommer vi kunna använda i dagens video, men vi har fortfarande kvar gallret från tidigare videon. Så det du kan göra just nu, ta lite vaselin, smeta in smilgroparna, hända kanske något gott att dricka eller äta, så tar vi helt enkelt och sätter igång med själva byggandet. Nu jäklar ska den sitta alltså. Lite mer går. Satan, lyssna. Den där sitter. Johnny! Hello! Hej, hej. Vi har byggt en liten sak till dig. Du ska försöka rymma den omöjliga lådan eller spendera 24 timmar i den. Tror du det är någonting du klarar av? Lätt. Sitter du där med en jävla klubba i käften och känner dig viktig? Imorgon. Nej tack, det är bra. Vill du komma och kolla på våran skapelse? Mm. Alltså vi har spenderat hela förmiddagen med att bygga den här. Till bara dig Johnny. Vad händer om jag tar mig ut på en på 10 minuter då? Du vinner. Jag vinner då. Det är ju en challenge. Vad vinner jag? Du slipper spendera 24 timmar i låda. Jag bara där vinner. Ja. Du slipper, du behöver inte, om jag inte går in i den. Ja, du måste gå in. Jaha. Ja, kära vänner, här har vi då själva lådan. Som ni då kan se, vi har en obsskiva som bas. Här inuti, alltså den här sitter verkligen. Alltså kolla. Där har han så här stängsel, eller galler. Han har galler där, han har galler där. Och precis reglerna som den farsan körde Johnny. Du får inte ta dig ut via sidan där vi då filmar. Eller uppåt. Men annars får du välja vilken sida du vill. Får jag använda allting jag på mig? Nej, du är för fan byggjobbig. Kolla! Han har med sig hela jävla XXL-bygg för fan. Ja nej, sådana här saker får du inte använda. Du kommer få ett nytt verktyg var 50 minut. Och från det att du går in i lådan, då finns det bara en väg ut och det är, ja. Uppåt. Inte uppåt. Nej. Inte uppåt och inte ut här, men genom någon av väggarna du kan bryta upp. Du får göra exakt vad du vill. Känner du att du vill skalla dig ur, så varsågod. Vad säger du Johnny, är du redo? Ja. Men innan vi tar och rullar igång med dagens video så vill jag bara säga att i samarbete med loscorpus.com så har vi då återigen lanserat Lost Corpus. Och det, våra första produkt är nu ute, Natural Born Hustler, orange, svart tryck, riktigt fett tryck, handgranat, det står Lost Corpus på vänster arm. Höger armen, förlåt. Och otroligt feta kläder. Men det är som så här, det finns bara 20 exemplar av de här ute just nu. Och vi sneakpickade på vår Instagram, vilket då betyder att vi har ungefär 10 stycken kvar i lager. Så kära vänner, länk i beskrivningen. Passa på att klicka hem en limited edition hoodie. Och Lost Corpus kommer numera hädanefter funka som så att vi kommer inte massproducera några kläder. Vi kommer släppa några limiterade utgåvor. That's it. Sen säljer vi nästa tryck och så där kommer vi fortsätta. Så kära vänner, vill du ha den här hoodien, passa på, länk i beskrivningen. Så tänker jag som så här, att nu är tiden kommen, Jan. Johnny, är du redo? Ja, det är lätt. Då du direkt. Du får välja den väggen eller den väggen. Och ja, du får börja med bara dina händer. Efter 5 minuter får du nytt verktyg. Är du redo? Jag får använda hela kroppen. Ja.
Ben och allting. Ja, allting. Ja. Är du redo? 3, 2, 1, kör! Jag tror att han underskattade våran byggnation lite. Du sa 10 sekunder skulle du vara ute i lådan. Ja, men jag vill inte vara dum mot dig nu. Jag försöker bygga någonting bra. Försök då! Börjar bli lite svettigt, eller? Det är ingen AC här inne. 40 grader ute. Kom igen, alltså för fan, är du en fjolla eller? Det här fjuttiga lilla lådan som du sa. Du sa 10 sekunder, hur ska du vara ute? Du måste ju tänka någonting, va? Så din farsa bara säger att håller emot nu när jag sparkar. Nej, det är som håller emot där. Va? Det är ingen som håller emot. Är du redo för ditt första verktyg, Johnny? Ja. Gubbjävel. Varsågod. Tack. Jag har aldrig sett dig så här förvirrad, alltså. Du vet inte ens vart du ska börja. You touch me so tenderly. Nej! Jäklar! Vrål styrka! Okej, Johnny, det är dags för ditt nästa verktyg. Ge mig bara. Och jag känner ju Johnny, om jag ger ett sånt här verktyg som är lite fjantigt, alltså han kommer ju rymma. Han kommer sparka sig ur boxen. Så nu får vi helt enkelt ta det tunga artilleriet direkt. För att, ja, stal him. Vi måste liksom försöka göra det mer långsamt. Here's Johnny! Nej, here's Johnny! Johnny! Han börjar ta sig ut där nere. Du har sönder vår box, Johnny! Min jävla box! Du kan hindra mig. Var det så lätt som du trodde att det skulle vara? Ja, problemet är vinkeln. Ja, jag ser en annan svett pärla. Nej! Nej! Det är lite kvar. Jävla björnkraft, alltså. Ja. Nej! Hurra! Hur kändes det?
Ja, vad jobbigt. Det var ju svårare än vad du trodde, eller hur? Ja. Ja, vadå? Ja. Se för fan ut som du varit i Saudiarabien ju. Det var varmt. Ja. Det fast det var taskigt att sätta på värmen då. Ja, ja men ja. Det måste man ha. Kan inte frysa när du ska vara i en box. Ja du, Johnny. Två verktyg är bra. Kan inte du berätta om lite vad du gör på din kanal? Jag gör allt. Alltså, jag måste säga, den där videon du gjorde med Therese, alltså den var galet rolig. Så kära vänner, ta och spana in Macjonkas kanal. Vi lämnar länk till den i beskrivningen. Och ja, vad säger du nästa gång? Jag anfall, så är det för att du pratar. Vad skönt, första gången Johnny är tyst. Men vad säger du? Om vi får 10 000 tummar upp nu, skulle du vara villig med att försöka rymma ur en låda i betong? Ja, ge mig bara. Lätt? Ja, havsbotten bara. 15 sekunder, inte 10. Ungefär. Ja, 15-20 kanske. Vi går på verktygen lite. Ja, kära vänner, jag trodde jag hade byggt den absolut omöjligaste boxen någonsin. Men det visade sig att, ja, alltså, vi tog ju den starkaste karn vi känner också. Och det var lite av en match för honom, men han lyckades ta sig ut. Och du slapp då spendera 24 timmar i lådan. Så kära vänner, ta och spana in Lost Corpus i beskrivningen. Ta även och spana in Johnnys kanal i beskrivningen. Så hörs vi helt enkelt i nästa video.